Halloj! Hej! God morgon. God morgon, god morgon. Det här känns ju kul. Ja, det känns tidigt också. Det känns tidigt. Hej om ni är med oss redan. Det här är alltså då vårt lilla pilotavsnitt till en godbit till frukost, vilket är en morgonshow med mig och Fredrik. Ja, och den är livesänd som sagt, så att Ja. interagera gärna med oss om ni är vakna nog. Precis. Jag försökte att trycka upp mig ur sängen nyss och tänkte, vad fan? Vem kom på idén att gå upp så här tidigt? Jag tittar på dig. Det Det var var en bra jag. idé. Behöver Tack lite så mycket. rutin. Det är aldrig fel med lite rutin. Vi får se om det kommer in någon unge här snart som vill ha hjälp med någonting, men då springer jag iväg så underhåller du massorna. Ja, självklart. Massorna måste underhållas. Men, Det ja. jag tänkte just det. Det här var ju en jag ville formulera det på ett lite roligare vis. Så jag säger bara, när vi började prata om den här idén så var den första frågan, varför? Varför? Därför att vi behöver ju, som du säger, rutinen. Vi behöver testa lite nytt också. Vi måste personligen breda ut våra vingar. Så vi kan ju... Titta där nu. Oj, vad han knäckte och knakade. Jag Ja. rör inte på mig så mycket på morgonen för då går jag sönder. Ja, det Men... blir ju lite av en process nu att lära sig just övergångar och sånt liksom i OBS-programmen här och så. För att få den så fin. Nu hade jag glömt att göra överföringen faktiskt. Från en scen till en annan, så det var på introscenen vi börjar strax. Där introt. Man ska trycka på transition, vet du. Men det gick bra. Ja, det Nu är gick vi på bra. Det bild är... också. Först var det ljud. Nu är vi på Ja, bild. precis. Så nu får ni se våra nunor. Vi har ju ändå hunnit vakna till lite grann. Jag har till och med hunnit borsta mitt hår. Har du hunnit Jag borsta ditt hår? är det lilla som finns. Ja, det Det är gjorde jag bara på också. ytter. Borsta ditt hår alltså. Nej, borsta mitt hår. Jo, men du har ju ett hår att borsta. För när jag gör det, jag känner ju, du vet, skalp, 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 hår, skalp, skalp. Så det är inte jättemycket att borsta igenom. Ni som har varit med andra streamer där jag har varit med har ju sett att jag ofta bär en keps. Det är mest på riktigt inte så mycket ytlighet som det är att när ljuset faller på min väldigt opolerade skalp så glänser det så mycket att det blir som ett vitt sken. Okej. Och jag hatar verkligen den grejen. Så antingen behöver jag köpa puder bara, eller så får jag bara fortsätta ha kepsen. Men, ja. Ja. Ska vi Kul berätta koll. lite vad vi kanske vad showen kommer ha liksom i sig och Precis, jag så? tänker att vi ska göra det. Vad är det du tänker? För jag har ju nedskrivet här lite grann, men jag vill se vad du tänker att detta är. Nej, men jag tänker ju att det är ju en morgonshow som handlar om egentligen allt möjligt och det är mer spontant då. På det sättet. Jag tänker att du som värd, du kommer säkert ha punkter, vi kanske går på sak, vi kommer ha kanske en liten väderpunkt också. Som är lite annorlunda än andra, men vi kommer ha en. Men i övrigt så för mig personligen, jag kommer bara luta mig tillbaka här och låta dig styra båten känner jag. Det tycker jag låter ganska perfekt. För ni som hängt med mig i alla fall ett tag vet att vi hade ju en livesänd radioshow för ett antal år sedan nu. Och jag har saknat live-formatet lite grann. Nörd, det var ju också varit live för ett antal år sedan, eller hur? Du tänker på podden? Ja. Ja, vi sände live, precis. Så Och det är sen, någonting vi vart vi... så distraherade när folk skrev och så det vart ju alltid så här. Men nu pratar, för jag tänkte, för vi tog ju spara ut det såklart och släppte det i poddflödet och sen hör man på podden i efterhand och så är det någon som lyssnar på oss när vi liksom tilltalar folk som man inte hör. Så vart det så här, nej men vi tar bort. Vi går ifrån det. För alla blir så distraherade hela tiden. Vad säger chatten? Vad säger chatten? Chatten här säger för övrigt, får två godbitar till frukost ser jag. Smiley face, smiley Oh. face, smiley face. Undo 0510. Eller som han också kallas, Joel. Joel, vad härligt att du är med. Det gör mig väldigt glad. Nej men det Vad här, kan... jag tycker om den här idén faktiskt.
Och jag ska försöka, för jag, som jag hör dig nu, ta inte det här som någon kritik eller någonting. Men det är just det här, man hamnar i det här läget när man liksom pratar mer som, hej, välkommen till, idag ska vi liksom, att det blir så här nästan lite, det blir en officiell känsla på något sätt. Och jag tänker, det är bra att du har den känslan. Så sitter jag bara här och säger knäppa saker, eller bara kommer liksom. Allmänna det, saker. Det är den vi ville uppnå lite grann. Mm. Jag tror vi har hittat formatet för det. En anledning till att jag försöker vara halvformell är just att vi ska ha en liten struktur och följa om vi går vilse på morgonen. Så precis. Så vi kan ju faktiskt bara gå vidare till det. Har du sovit gott? Du, jag sovit jättegott. Faktiskt. Jag trodde inte jag skulle göra det först, för hela dagen igår, det var som ett, bara ett vakuum. Jag gick runt liksom, dagen innan så kunde jag inte sova, så jag somnade typ 5 eller någonting. Och så gick jag upp, för vi bestämde att vi skulle försöka gå upp lite tidigare, bara för att kunna komma in i det. Eller jag bestämde det i alla fall, åtminstone för mig själv. Du är ju uppe om morgonen. Men vi gick upp vid 9, sen finns det, nu kommer det sitta någon. 9, vad tusen, då är det ju så morgon. Nej, men jag gick upp 9, så att då var jag ju trött som en gås hela dagen då. Är det en saying? Nu är det. Ja, nu är det. Sure, okej. Okay. Men jag satt ju, från och till satt jag lite halvslumrande så här. Du vet när man sitter med huvudet, man känner hur man nästan får whiplash för att man liksom bush, håller på så här. Men det gick vägen, jag somnade aldrig, jag var på väg så där, kanske en halv minut någon gång. Men jag överlevde och tog mig igenom dagen och gick och la mig vid 10. Var på väg vid 9, men gick och la mig vid 10. Min dotter satt i rummet och knapprade på tangentbordet, för hon har, eller det finns en extra dator i mitt sovrum som hon sitter vid. Och höll mig, jag vaknade, jag kom på mig själv att jag kom upp ur och in liksom så här medvetande och tänkte, nu får det väl ändå, tänkte jag i mitt huvud, men då gick hon själv mat, tack och lov. Så då var klockan 12. Var det. Så där föräldratelepati liksom. Mm. Men alltså jag känner mig ändå utsövd nu så här liksom. Utsövd. Du verkar vara där. Heter det, ja, så? Utsövd. Ja. Ja. Mm. Du verkar ändå förvånansvärt pigg. Ja, nu är det lugnt. Alltså får jag mina 6 timmar så är det lugnt för mig. Ja. Eller 5-6 timmar. Jag vaknade 3 förut. Mm. Jag gick inte upp då. Men jag vaknade till. För det är någon jäkla konstig rytm jag har, jag vet inte vad det är. Det är dåligt. Jag vill kunna sova så här 7 timmar straight. Men jag vaknar efter 3 timmar många gånger liksom. Ja, men det gör jag med. Jag har ju diabetes, så det är min ursäkt. Och den krånglade i natt också. Så jag har haft en konstig natt och morgon lite grann. Mm. Jag måste hoppa in lite på det här, för jag tycker det är så kul. Och det är att, igår hade jag, du var ju med då, vi har ju möblerat om hela mitt rum här i princip. Jag vet inte varför du möblerar om allting, du vet, du kunde ju bara bytt tillbaka till det gamla grafikkortet. Jag kunde, men du vet, när vi ändå hade gått så långt så jag kände nej, jag tänker inte ha gjort allt det här och sen försöka koppla in allting, för krånglar någonting då kommer jag bara lägga mig ner och typ sova igenom hela sommaren. Och det är lite nice ändå. Det är så här, jag, som sagt, jag kan klippa nu, för er som inte vet, jag har alltså satt, det är därför jag är lite högre upp än vad som kanske är normalt, så hej hej! Jag har nämligen satt webbkameran på min 43 tums gamla plasma-tv och kopplat in den i datorn, så jag har världens största skärm här nu när jag klipper, vilket är fantastiskt. Men. Du såg ju också att jag höll på att baka sådär igår. Ja, just det. Runt och testade lite grejer. Och jag gjorde nämligen en typ av tårta, kan man säga. En typ av tårta? Det blev det, vilket i sig kan anses vara ett misslyckande. För att jag tycker ändå om att baka, jag tycker om att laga mat. Det är liksom halva grejen med att sen jag fick diabetes var att hitta sätt att du vet, lära sig hantera det och lära sig också att förbjuda saker. Är inte lösningen direkt, utan det är att ha allting inom kontroll.
Och jag fick lust till en sockerkaka. Och sen blev det en lust till att ha en glaze på. Sen blev det en lust att försöka rädda den dåliga glazen med en annan glaze. Okej. Okay. Så jag har alltså en cheesecake-fylld sockerkaka med citron och lime. Som jag gjorde igår. Och sen så hade jag på en kaffeglaze. Eller kristyr kan man väl säga egentligen. Kräm, smörkräm med kaffesmak. Okej. Okay. Supergod. Sen hade jag på, av någon anledning, för jag tyckte att den behövde mer sötma tror jag, en jättedålig mintkristyr jag gjorde. Så när jag behövde socker natt så gick jag upp och tog en liten bit av den. Och jag lärde mig två saker. Den ena var att jävlar var där och skickade upp sockret. Mm. Och den andra var, fy fan vad sött det var. Så jag har stått nu på morgonen och skrapat bort den dåliga glazen från en halvsatt tårta. Bara för att det ska inte vara det. Ska inte vara det var äckligt som tusan. Så det var min morgon. Mm. Min morgon var mer så här, jag vaknar nu. Så, det är ungefär allt. Och sen satt jag mig här, förberedde lite, klickade lite fel ett par gånger. Och här är vi nu. Så det... Ja. Men jag tycker det är en bra start på dagen och förhoppningsvis en bra start för er som tittar. Det här är lite jag tänker det här lite som, du vet, av någon anledning för den bilden i Independence Day när de vaknar upp där. Jag kommer inte ihåg vad hon heter. Will Smith och hans familj där. Mm. De vaknar upp, hon sätter igång tvn på morgonen, du vet den här lilla bänken som står där på tvn. Okay. Nyheterna går i bakgrunden och de går runt och gör allting de behöver göra. Det är vi. Vi är tvn som ingen lyssnar på. Liksom. Okej. Okay. Jag tror du skulle komma till scenen där de går ut på gården och tittar när stora jäkla rymdskepp kommer in på horisonten. Jag tror det var den du var på väg mot, tänkte man. Vänta, nu ska vi se hur han kopplar det här. För nu vart jag... Men du menar bara att scenen i allmänhet när de bara lyssnar på morgonen innan saker händer alltså? Ja. Vi är alltså förstadiet innan riktiga saker händer. Precis. Jag trivs i den bilden. Jag har alltid varit rymdskeppet som kommer in och tar över allting, känns det som. Så jag njuter av att vara morgon-tvn som ingen lyssnar på. Tack för er som är med förresten. Mm. Ni betyder mycket fortfarande. Men jag hoppas att ni har en god frukost. Och på tal om frukost, Fredrik. Mm. Du har en liten grej du ska göra varje vecka nu. Stämmer bra. Det är muffinsdags. Det är muffinsdags. Veckans muffin. Veckans muffins. Och för er som inte vet vad det innebär så är det helt enkelt att Fredrik kommer av mig få en liten uppgift. Han har fått ett grundrecept till muffins. Mm-hmm. Och med det så ska han variera innehållet i ingredienserna baserat på vad jag tycker att han ska ha i. Vilket kan vara jättekul, för har jag en dålig morgon så kan det bli typ tandkräm eller någonting. Jag vet inte, men... Glasskärvor då? Ja, så muffins kallar vi dem helt enkelt. Ja, precis. Och det är lite för att inspirera, det är lite för att bara ha kul. Mm. Och jag tycker bara att Fredrik behöver baka lite mer. Så är du redo att höra dina första ingredienser? Yes. Jag börjar väldigt vänligt och ganska basic. Jag vill att du ska bli inspirerad och känna att du vill fortsätta göra det. Ja. Så, hela blåbär. Hela blåbär, okej. Okay. Och kanel. Kanel och blåbär, all right. Ja. Mm. Så det är mina två ingredienser till dig och den här grundsmeten. Spännande. Mm. Men nu är det ju så här, Emil, att det är inte bara jag som ska göra saker, förstår du? Du ska ju få göra en müsli varje vecka, tänker jag. Och då kommer du ha, du har ju grundingrediensen för dig ju havre... Nej, vänta här. Vad är det för något? Det är havregryn. Mm. En bra bas. Precis. Så jag tänkte, ja, men då ska vi addera kanske någon liten ingrediens där. Så, och jag tänkte, ska jag gå all in, ska jag ta något så här riktigt jobbigt liksom, så du måste köpa in något, gå till en jäkla affär. Ja, jag tar ett gram av det där, tack. Nej, eller ska vi göra bra. Eller ska vi göra det enkelt till att börja med liksom. Vi gör det lite enkelt, tänker jag.
Jag tänker att du ska ha krossade cornflakes. Det är standard. Ja. Superstandard. Och hasselnötter. Nej, vad kul! Ja. Ja, du ska föra varför. Ska de vara krossade nötterna eller ska de vara hela? De ska vara krossade, säger vi nu. Tack så mycket. Mm. Sitta och tugga på en hel jävla hasselnöt efter varje tugga känns lite hardcore. Och just varför det är krossade cornflakes är för att det ska vara det här gruset som... För om du ändå har grus i ögonen på morgonen kan du lika ha grus i munnen också. Det låter som mig visserligen. Varje gång jag öppnar truten och inte tänker efter så har jag grus i munnen. Så det är där du adderar till din hemmagjorda lilla müsli. Och sen så är väl, när ska vi presentera det här? Kör vi det på en gång menar du? Eller när ska det vara klart då? Tanken är helt enkelt att vi presenterar alltid vad vi ska göra under veckan. Tisdagen och på onsdagen ger vi kanske en liten uppdatering utan att vara allt för tydliga med vad som pågår. På fredagen så är det du och jag som käkar frukost tillsammans. Okej. Så då sitter jag och mular jävla muffins på morgonen alltså, och du äter hälsosam müsli. Du har redan antagit att jag är någon jävla gris, eller vad fan är grejen egentligen? Det är det som kommer bli lite kul, därför att det finns brand muffins, det finns frukostmuffins, och vi kommer komma dit. Men okay, vi måste mjukstarta lite grann, för att om du står där och har gjort en stenhård, benhård jävla brand muffin, och bara, åh, det här är inspirerande. Det var jättegott, säger jag, och biter av tungan på mig själv. Men på tal om frukost så är vi självklart nyfikna på vad ni äter. Ja, för jag tänker tanken att vi kommer ju sitta här lite halvt om halvt, prata om allt under solen. Jag tänkte bara förut när du pratade om din gässa faktiskt. Jaha. Att, jag vet inte hur du, för det är ju det här män som börjar tappa håret lite och så. Du har ju ändå hår liksom. Jag har. Men när började det hända egentligen? Intressant nog. Ganska nyligen ändå. Alltså att det började. Du är typ, vad är du nu, 29 år nu? Det blir 30 år. Slut på året. 14 november eller? När är det? 8. 8 november. Nära nog. Mycket av min... hårförluster, vad säger man? Det kom helt enkelt när jag började stressa mer. Okej. Okay. För jag har alltid haft lite tunnare hår. Men brukar inte det vara genetiskt? Det är också. Min pappa har fortfarande hår dock, den jäveln. Jaha. Det brukar ofta hoppa över en jäveln. Ja, precis. Så jag är väl den som inte kommer... Min bror har ju fortfarande också så här jätteflödigt snyggt hår. Och jag är den som sitter där och bara, tja! Ska jag agera så här... reflektor under inspelningen eller någonting, för jag kan göra det. Nu har vi Danny här, säger att han sitter och njuter av cig och kaffe till frukost. Åh, vilket är typ, vi alla vet ju att kaffe och cigaretter kanske inte alltid är det bästa. Jag dricker kaffe just nu, men grejen är den att det finns få saker som slår en kaffe och en cigarett på morgonen. Jag slår ett slag för det, samtidigt som det är någonting som jag själv står för och nördlig backar självklart inte upp. Rök är så bra. Men det kom ganska tidigt ändå. Det där. Och först var det lite jobbigt och nu är det mer ett stående skämt och det är lite kul och sådär. Men jag har lärt mig att svälja den staten. Vad gör man? Det är som det är, man gör det. Nej, men det är väl ingen big deal. Det är ju, nu för tiden så är det ju nästan... Du vet, så här, det är ju supervanligt med killar som liksom har rakat skallen nästan så här, har någon så här skägg eller någonting så här. Ja, det är en stil jag har haft, men ja. Jag ser så lustig ut i det. Jag får en så smal hetta liksom, så att jag har det så här. Nu har jag ju gått ner i vikt också visserligen, men när jag har bara skägg och rakat skallen, då ser det ut som någonting som blir mördad i en Jakob Falk-film, eller vad heter de? Johan Falk-film? Ja, men du vet, ja, just det. Så här, vad i helvete? För i helvete? Vad fan? Men vad fan? Men vad fan? Allt han säger är latin. Jakob Eklund. Visst, Jakob Eklund heter han. Jag höll på att gå in i honom i Stockholm en gång. Det var jättekul när jag bodde där uppe.
Jag kommer inte ihåg om jag kom ut från restaurangen på Södermalm. Och så går jag nästan in i honom, alltså axel i axel, och han går och pratar i telefon. Och jag tänkte hela tiden då bara, snälla säg, vad fan, att jag så här nästan stöter in i honom. Och han bara, vad fan, det gjorde han inte. Vad fan? Jag är så besviken på Jakob Eklund. Åh, gud. Jag kommer ihåg när jag själv, jag fick någon så här dille när jag typ gick i gymnasiet, för jag använde så mycket hårspray. Så att, och då var det en annan situation som gjorde att när jag hade vissa issues, kan man säga, så att det här känner ju Danny till. Men jag hade ju alltid ljuset stängt när jag gick in i badrummet, för att jag skulle inte se mig själv. Så det är en lång historia. Men poängen är i alla fall att jag gick in där lite i det här halvdunkla ljuset och hela tiden såg att jag kunde se ner till botten av håret. Jag tänkte, nu börjar jag tappa håret också. Nu börjar jag tappa håret, där vi är typ 18 eller någonting, tänkte jag. För att jag, i den åldern där, mellan 16 och 18, så var jag så här super... jag tänkte för mycket på allting hela tiden sådär. Så här i efterhand skulle man gjort andra val och så, men du vet ju hur det är, det är lätt vara efterklok. Alltså, men... jag är imponerad att jag fortfarande lever baserat på mitt 18- och 19-åriga jag, men det är ju liksom, det är det som sagt, man gör olika val och man prioriterar lite olika saker. Du kikar på chatten, du. Ja, Elisa. Ja, Elisa såklart måste det vara. Cig och kaffe säger hon också. Perfekt. Ja. Gud vad kul att du är med. Ja, Danny, han har ju cig och kaffe som sagt, men frukost, han har ju inte lagt sen, skriver han. Han skämtade om det igår och jag tänkte... Nej, men han utnyttjar natten många gånger, vet jag. Jag har ju själv varit där ett par gånger. Men jag tycker det är smart, för natten tror jag för... alla egentligen som sitter och jobbar med någonting, som måste jobba med någonting på egen hand. Mm. Föredrar natten för att det är då det är som tystast och lugnast. Du var med återigen igår när jag satt och höll på med allt. Och telefonen gick ju stup i kvarten. Egentligen. Och sen fick jag bara så här, ett samtal som... Och det är så sällan jag får en grej i taget. Det var så skönt att bara ha ett samtal att fokusera på samtidigt som jag hade dig och liksom... lite annat att göra. Mm. Men vanligtvis om jag sitter och gör någonting så får jag 3-4 meddelanden och kanske ett samtal som är så här, liksom, som en katt skjuter jag bara bort telefonen och så får den falla ner liksom, för att jag har inte tid att hantera det. Eller kanske man kan göra som en liten punkt här, en liten frågeställning då, just hur vi hanterar saker när man är lite, när det känns som att det är för mycket liksom. Det är intressant. Ja. Vill du börja eller ska jag? Nej, jag tänkte att du får börja. Jag vill jättegärna höra. Ja, jag är ju mer så här OCD. Att om jag vet med mig att det inte är klart, om det känns oklart, då måste jag fortsätta tills det är klart. Mm. Och det gäller vilka projekt eller hur många projekt som helst i regel. Sen kommer jag också till en punkt där jag bara, nej men jag kommer inte klara det här. Och då är nästan, då går jag ner. Då blir jag väldigt nere liksom, för att då känns det oklart, man har den där känslan i kroppen att det inte är klart. Så om jag sitter liksom som nu har vi håller på med den här processen, men vi för över sajten långsamt men säkert till en ny server som jag har byggt, och förmodligen blir det klart till nästa vecka, men jag har hållit på med det här sen april konstant, ja, mer eller mindre. Så där liksom, men nu, jag ser ju i alla fall stegen, att de rör på sig. Så länge jag ser att stegen rör på sig och jag ser att slutsteget är framme snart, då är det lugnt. Men om det hade stannat upp eller någonting, då skulle jag vet inte riktigt. Jag skulle ha fått OCD-kramper i huvudet eller något, tror jag. Nej, men jag var ju upptagen med mina grejer då, men jag kommer ihåg att det var några dagar där jag visste att du höll på med det där. Och sen så fick jag meddelandet från att du har typ varit vaken så här, uppåt 50 timmar. Och det blev lite den här, först kommer föräldrarrollen liksom. Nu går du och lägger det. Sen så kom den där, ja, kreatör, konstnärsgrejen och bara, fan, han måste få färdig skit först i alla fall. För att annars kan man inte koppla av. Man kan inte slappna precis. Av. Precis.
För jag blir ju sådär, det märkte jag ju redan nu i natt när jag inför det här då, att jag hoppar i säng och sen tänker jag liksom, okej, hur är det med scenerna? Men du, man kanske skulle föra in det här. Och sen sitter man där och håller på och tänker på hur man skulle kunna utveckla eller någonting. Och så är det jämnt liksom. När jag, varför som där de där 50 timmarna i sträck, det är ju bara för att jag har liksom kommit på mig själv med att jag kan ju inte, jag måste göra klart det här och så. Och det blir ju den där faktorn där med att man blir så, vad heter, korridorbaserad nästan då. Mm. Så problemet är, det är för mig är ju problemen där att just när det blev som mest då med sajten i månaden som var liksom så. Jag hinner ju inte tänka på annat som har med nördliv att göra då. Även om det är liksom, det ska vara liksom podcastavsnitt och där liksom folk ska ha recensionskoder, man ska fråga efter koder eller man ska höra efter, hålla några relationer och allting och försöka vara, prata med andra liksom och så. Men ja, då får det vara så. Andra. Ja, du har ju mig som en knappt kapabel och värdelös klippare som kan hoppa in och ta över när det behövs. Ja, allt det där löser sig. Vi har Danny också. Så där. Ja, det är sant. Han hjälper till jättebra. Men vi har en rätt fin stödtrupp faktiskt. Mm. Och nu har ju de börjat lära sig också Photoshop och sånt. För vi gör ju bilderna. Jag menar, för varje podcast på varje lördag. För vi spelar in i regel på lördagar. För nördliv i alla fall. Och då är det ju på kvällen där efter inspelningen. Då är det ju, okej, nu ska klippningen. Och sen ska vi skriva ett inlägg på det. Men för ett inlägg så behöver de en bild. För vi har ju de här rubrikbilderna och de liksom, och sen så ska det göras och så det tar, jag menar, när det var som mest liksom, då kanske tog en 2-3 timmar beroende på om jag gjorde allt själv till exempel eller något sånt. Men nu är det ju jättebra, nu du kan ju klippa, du kan göra Photoshop och Danny har börjat med Photoshop, vilket jag är väldigt glad för, han gör bra. Mm. Och Fygar och Joel kommer förhoppningsvis kanske också komma till där. Så det, då kan vi få ut det och då kommer den där processen gå snabbare. För att inte tala om allt annat som har med sajten eller med det här att göra. Vad som helst liksom. Så kan det ju vara liksom, gör man lite mallar så är det lätt för vem som helst känner jag liksom. Och bara. Sen tar det ju, om man är helt ovan så tar det ju ett tag såklart. Men man kommer nog in i det tror jag till slut. Ja, men du lärde ju mig både, okej, Cubase kan ju knappt någonting. Har jag inte mallen så är jag lost. Men Photoshop och allting, det är ju liksom tack vare dig som jag kan överhuvudtaget. Så hade det inte varit för dig så hade jag exempelvis inte haft, bara för att plugga mig själv lite här igen, så hade vi inte haft exempelvis den otroligt snygga postern som jag inte kan visa just nu. Så om du vill kan du gå in på IMDb och leta upp mitt namn och så finns Crunch där. Jag tänker att du kan göra det medan vi pratar. Ska jag det? Ja. Mm. Swedish Horse Movie ska det till. Så det kan okej. Okay. För att ni som sitter med oss nu vet förmodligen exakt vilka vi är och sådär. Men vi har ju gjort ett par indiefilmer, kortfilmer. Och vi behöver självklart plancha för dem. Precis som med podcastavsnittet så behövs det en bild. Det behöver vara någonting som representerar allt. Och Swedish Horse Movie har inte jag regisserat, men den filmen hade en ganska så här, väldigt basic plansch. Och den här planschen som Fredrik kommer, jag står som skådis och producent på den. Den planschen kunde jag bara göra tack vare Fredrik. Och jag är lite nöjd över den. Mm, här har vi den. Den är ju snygg alltså. Det är så här bild i bild grejer här. Det ser ut som, och så är i form av en hästhuvud såklart. Ja. Ja, den är schysst faktiskt där den. Men allt där i, allt du lärde mig, allt som är bra där i, var det du som lärde mig. Ja, den här har du gjort i Photoshop alltså. Ja, från grunden själv. Jag har tagit stillbilder från filmen, sen har jag klistrat in dem i en, kommer inte ihåg vad det heter. Men i ett lager. Hamnade, ja, precis. I lager. Och allting hamnade under då hästformen. Precis. En maskfunktion. Som den så kallas. Du ser, jag kan inte ens vad det heter. Men jag vet vad jag gör när jag klickar nu. Mm. Så jag är... Den där är ju riktigt schysst faktiskt.
Bra jobbat, min son. Åh, jag är så stolt, pappa. Men det är det, om man lär sig lite grann så lär man sig väldigt mycket till slut. Mm. Och det gäller att vara nyfiken också, självklart. Men tack, Fredrik. No problem. Ja, nej, men det här är kul. Ja, apropå just filmer, vi tänkte vi skulle ju inte gå in på något så... Tanken är att vi ska kanske hålla oss liksom i det mer allmänna rummet egentligen. Men jag var mest nyfiken på, för jag låg och tänkte i natt och precis innan jag somnade, eller i natt och natt, där mellan 10 och 12, medan Aj satt och klickade för glatta livet på sin lilla dator, så tänkte jag, men undrar hur det är med en köpfilm egentligen? Är det dött eller? Vad händer med köpfilm? Är det på väg bort eller? För jag har satt och tänkte på alla filmerna jag har i hyllan liksom och så, men jag tror inte jag har köpt någon film på... Jag vet inte när jag skaffade en film senast faktiskt. Det där är lite kul, för jag har ju så här liten lista på men samtalet. Det kallas ju inte det, utan det kommer ju, ni kommer inte märka av segmenten särskilt mycket egentligen. Men det var inte det enda jag hade, men... Det är ett bra ämne och jag tycker om det, därför att det är inte fokuserat på en sak, utan det är mer vad pågår i vår kultur, kan man säga. Mm, precis. För 10 år sedan jobbade jag på Hemmakväll. Mm. Och en av mina medarbetare då sa, DVD kommer vara död innan årets slut. Oj, innan årets slut också. Okay. Innan årets slut, 2011. Fast å andra sidan, vem köper DVD då? Mm. Ja, men det är det. Det var 10 år sedan han sa det. Ja. Och jag sa som den dryga lilla, försöker inte säga allt för fula ord, som jag var då, sa jag självklart nej, därför att merparten av folk köpte fortfarande DVD. Mm. Jo, men särskilt då, för 10 år sedan var det väl jättevanligt. Jo, men folk tänkte fortfarande att det var då de skulle dö. Mm. Och det är först nu egentligen som vi kan börja se att man tjänar inte på att släppa DVD. Det är först nu det verkligen börjar märkas av i profiten. Mm. Och det är egentligen bara samlare som oss, eller mig särskilt, tänker jag, som fortfarande köper fysisk media. Alltså jag gillar ju köpa liksom och ha vissa så här, och återigen den här OCD-faktorn att ja, men om jag har film nummer 1, då kanske jag åtminstone ska ha film nummer 2. Sen om det är en skitfilm, ja, men ibland så sitter man, ja, men jag vill ha det komplett. Du äger Last Jedi. Nej, det gör jag inte. Du gör inte det? Nej, den äger jag inte. Då vi fortsätter vidare från där, vi behöver inte diskutera den mer. Nej, den blev det aldrig av. Som sagt, det har varit dåligt med köpande av filmer. Inte för att jag direkt har varit på den och funderat på, men det har varit ett par DC-filmer som har släppt som jag har tänkt, jag skulle ha dem, Aquaman och Shazam till exempel. Mm. Shazam kanske inte är den bästa, men den var småmysig åtminstone. Aquaman borde du se. Det är ett sånt jävla spektakel alltså. Och det grejen är att det är ju som, ungefär som Doom, du vet, med att man spelet Doom där det liksom en kille går runt och bara slår sönder allting, för det finns ingen idé att ha en story. Det är liksom... Och det vet de som gör spelet. Det är samma sak med Aquaman. Liksom. De vet om att det behövs ingen story. Alltså det finns ju en story. Men de vet att det är over the top. Så de tänker, men vi går ännu mer over the top. Så det är hajar med skjutande lasrar. Och de rider på saker. Och det är liksom allt möjligt. Och, ja, den är underbart... märklig på ett sätt. Men också så här... väldigt snygg och... fånig, med mycket action liksom. Den tänkte jag när jag såg den, tänkte jag, men det här om något är ju popcornrulle. Det är inte en film som tänker, har du sett den här, den är så bra för att storyn, alltså det är ju en kille som andas under vattnet och sen växer den upp på land, borde inte han dö där? Nej, jag vet inte, är de klara att leva på land? Men ja, sådana filmer då, den filmen är en sån film som jag tänkte, men den här vill jag ju komplettera liksom min lilla samling med, men det har inte blivit av bara.
Nej, men det känns som att saker och ting måste bli extraordinära idag för att man ska vilja spendera pengar och utrymme för dem. Jag har gjort mig av med så jäkla mycket film just för att jag har haft utrymme, men det har jag inte längre. Mm. Så nu när jag väljer någonting så måste det vara någonting jag verkligen vill ha. Precis. Men jag tänker lite på det här med spektakelfilm exempelvis. Vi ska självklart komma tillbaka till grundfrågan. Precis, men spektakelfilm, för att det är så kul när någon säger till mig att du behöver se den här, och som är någonting som förmodligen inte är något jag egentligen skulle gilla alls. Men jag har slagit ett slag för den här innan och jag gör det igen. David, som är en kär vän till mig, fick mig att se Michael Bay's Six Underground. Ja, Six Underground, ja. Och ja, den är så uppenbart en typ reklamfilm för turistorter. Jag kan säga det, jag såg det, jag tyckte inte alls om den faktiskt. Nej, tyckte du inte alls? Okej, jag vet inte vad det var jag gillade med den. Jag fann den då så jävla ytlig att jag fortfarande blev så underhållen. Är lite... Ja, men det är ju... Som nu för tiden, som nu när jag sa det här, jag tycker inte om den, det är ju... Folk tar det som antingen så är det liksom det... Bara för jag sa det betyder det att det är den sämsta filmen någonsin. Nej, det betyder bara att jag personligen då kanske inte fann den så super underhållande. Men det är inte en dålig film. Nej, alltså... Det är en okej rulle som är för action. Det är just det där idag, du vet, när man manglas ut med filmer, så det finns ju liksom, om jag ska i det här havet av film välja en, ska jag ta just den eller ska jag ta den? Och ibland så tar man några, och då om de är liksom bara knappt okej, eller okej, eller bra, eller vad det nu är. Då känns det för andra människor, jaha, den var antingen dålig, så var den bästa någonsin. Jag tycker, den är för vad det är, liksom. Ja, exakt, det är för att filmer och spel får inte vara medelmåttiga längre. Precis. Det är antingen bu eller bä. Och jag tycker ändå att medelmåttorna är de som oftast är intressantast. Mm. För att de har en publik som säger, den var okej. Okay. Och inte höjer upp förväntningarna eller sänker dem extremt. Ja, det är ju svårt. Det är som när jag sa nu, Aquaman, där man höjer förväntningarna lite. Eller man tror, man sätter en slags hype på det. Men det jag tror, spektaklet i den är ju mer som att den är bara så fånig. Det är ju inte en jättebra film. Och den vet om att den inte är en jättebra film. Och ändå är det sjukt mycket pengar i. Det är det som är den här paradoxen i det. Men ja. Tillbaka till ämnet då. Ja, precis. Därför att se om jag hittar något kul här. Bara, om jag vänder mig om bara exempelvis. Ja. Ja, men här har vi något perfekt. Bara jag vänder mig om så har jag här, vilket är inga samlargrejer egentligen. Men för mig då, som samlare, så har jag svenska utgåvor av Troma-filmer på DVD. Hur ofta hittas det idag? Alltså, vi får inte så mycket genrefilm på fysisk media släppt i Sverige längre, exempelvis. Nu är inte de här släppta nyligen. Och det är det som jag saknar lite grann. Men samtidigt, det kommer inte gå runt. Nej. För vi har ju Njuta Films, vi har Studio S, och de släpper ju otroligt mycket, alltså genrefilm. Men det måste gå runt. Det är en industri. Precis. Det gör inte det idag på det sättet som marknaden ser ut, och både nedladdning och Amazon som censurerar, det gör att man söker sig till, alltså som skapare söker man sig till mindre streamingtjänster, exempelvis Tromas egen. Men publiken, den är ju redan frälst, de som är där. Vi kan inte längre nå ut till Amazon eller till en bredare publik, som om man stöter på en Troma-film på DVD på Ginza för 10 år sedan. Mm-hmm. Vilket jag gjorde med de här. Och det... Synd? Nostalgisk kanske jag är mer. Därför att det är ändå en utveckling som sker, och Troma finns fortfarande kvar. Mm-hmm. Ja, men som alla kommer ju vilja, eller vilja, behöva ändra sig efter vad som är i tiden liksom. Och streaming är ju det som är inne liksom. Eller det är inte bara inne, folk har blivit vana vid det. Det är ju det här med att tillgängligheten. Folk vill bara starta tvn, klicka på en knapp och så ska det vara en film där. Eller en serie. Jag förstår den.
Jag uppskattar den. Men? Men det här är ju bara min blood eye lite grann. Jag tycker romansen till mediet försvinner lite grann. Men det är bara min egen åsikt. Om man vill att jag ska förklara det finns säkert någon krönika jag skrev för 3-4 år sedan. Ja, på nörli.se, precis. Precis. Nej. Jag funderar istället om vi ska gå vidare till något annat ämne. Kanske har du något i bakfickan? Jag tänker det. Nej, bakfickan har jag, men det kommer ta lång tid att prata om, tror jag. Så den svarar vi till imorgon i så fall. För det är ändå relativt snart dags för oss att runda av det här. Vi ska inte ta upp folks tid så jättemycket nu på morgonen. Vi vill ju egentligen bara underhålla er och erbjuda en liten godbit till frukost. Men Fredrik, ja. Vad, eller rättare sagt, hur är vädret hos dig? Vädret är ganska svårt att se, för jag drar ut persiennerna i alla fönster. Men det ser ut att vara ett okej väder, lite mulet, men uppehåll i alla fall. Men det är bra, det är bra. Men det är bra du säger väder där, för jag antar att det är ute efter vädersnurran nu lite här. Ja, för de flesta morgonshower och sådär har ju i alla fall nyhetssändningar och ja, vi kanske hittar några nyheter som är intressanta, men vi ska i alla fall ha kvar väderprognosen. Men vi har en liten twist på den. Så Fredrik, take it off, höll jag på att säga. Hur är våra väderprognos? Ja, det här kommer vara så jävla fånigt nu. Men grejen är att vi tänker, ja men vi kan ju inte bara välja ut vår stad vi bor i eller något sånt, utan vi kommer helt enkelt ha vädersnurran helt. Den är ett stort jäkla hjul och den ser ut så här. Fredrik, vindsnurran. Här ser ni ett hjul med massor med orter i Sverige. Och då är just tanken att vi helt enkelt snurrar på hjulet, ser vad det hamnar på och sen ska vi kanske prata lite om staden i fråga. Men framförallt kolla in vad vädret blir just där. Så om ni mot förmodan bor där, så kul för er, då får ni reda på vädret där. Du får säga snurra, så trycker jag på knappen. Fredrik, jag tycker att vi ska ta och snurra hjulet! Okej, nu ska vi se här. Det är många namn här i alla fall. Och det hamnar på Kristinehamn i Värmland. Har du varit i Kristinehamn någon gång? Vet du ens vad det är för någonting, eller? Jag vet vad det är, men har någon varit i Värmland? Har någon varit i Värmland? Det kändes fruktansvärt att säga egentligen, för jag tänkte just det innan vi började sända. Jag måste tänka på att inte vara cynisk i min humor, vilket jag alltid är. Och det första som händer om någons hemstad eller sådär är bara... Nej, har du? Jag har varit där ett par gånger med jobb och jag hade en kollega som hade sin båt där. På väg till Karlstad. Det är ju en bit, det är ju inte så långt ifrån här där jag sitter i Örebro faktiskt. Kanske en 40 minuter till en och en halv timme någonstans. Det är väldigt luddigt där, men det är någonstans där. Jag vet att Karlskoga en bit på vägen dit. Så det, men... I de trakterna så har jag ändå folk som har växt upp. David som jag nämnde exempelvis. Och vi har Värmland. Jag har tilltänkta inspelningsplaner i Värmland för att de har en... Spännande. En natur som kan likna lite den i Norrland. Jaså? Faktiskt, ja. Så mer om det kan jag inte berätta. Nej. Vi har scoutat runt i Värmland lite grann, så vi kanske passerar Kristinehamn någon dag. Ja, om vi säger så här, om ni åker till Karlstad och åker jäms med Mariestad uppåt, då lär ni komma dit. Men jo, för er så är det nog lättare kanske att ta den. Eller ni kan ju åka upp jäms med kusten förstås, då kommer ni åt andra hållet. Men det ser i alla fall ut att vara en relativt fin dag, men det kommer vara lite lokala skurar i sydvästra Svealand. Men just här specifikt i Kristinehamn så kommer vi se just att det ligger mellan runt 20 graders strecket här på eftermiddagen. Och kommer vara kanske lite grått, men ändå kommer vi se lite sol skina igenom. Just Kristinehamn. Det här är Värmland. Hur låter man i Värmland? Kan du värmländska bra, eller?
Det är inte jättebra. Det är lite Roland. Lite Roland. Det är allt man kan gå på. Ja, han ligger där vid Vänern. Men där har vi i alla fall vädersnören för idag. Ibland så tänker jag att vi kanske, det blir kul att ta och gå in på lite om man har varit där, om man har haft någon så här eskapad där. För du har ju gjort både det ena och andra i ditt liv, så en annan har inte gjort ett skit. Ja, du har gjort dina grejer, jag vet. Vi kommer att avslöja så mycket saker som jag hoppas vi har preskriberingstid på. Ja, jag tänker, men det är bra nu. Jag tänker vi har hållit det ganska lugnt liksom. Precis, våra tiden och allting har passat väldigt fint. Klockan är nämligen 08.00, så om ni har saker ni måste iväg till så är det nog ganska bra avrundning där ändå. Jag tror det med. Men då så. Ja, så helt enkelt tack så jättemycket för att ni har varit med på vårt första avsnitt här av En god bit till frukost. Och vi kommer som sagt tillbaka imorgon och på torsdag. Och ja, då på torsdag får ni helt enkelt se oss äta frukost tillsammans med. Då kommer resultatet av muffisarna också. Och en müsli som jag faktiskt funderar lite på hur jag ska göra. Du funderar på, jag ska ha hela blåbär. Jag kommer ju mosa dem där stackarna. Ja, det är ju så också att jag kan ju faktiskt ge Fredrik lite tips eller så. Jag är ju den i Nördliv tror jag som tillsammans med ett par andra kanske bakar och håller på med mat väldigt mycket och finner en enorm passion i det. Så om det är så att Fredrik har en fundering så får han självklart fråga mig. Bra. Annars är det tanken att han ska få upptäcka saker. Vad in i helskott. Ja, hela blåbär och kanel blir det på torsdag, men nu blir det avslut, så vi säger väl tack och hej allihopa då. Tack och hej och ha en fantastiskt fin dag.